Det är flera tusen som har kommit med i flyktingguide. Språkvän sen det startade i Angered 2003, för 14 år sedan. Och du, Violeta, är en av dem som har kommit med i flyktingguide Språkvän. Du berättade här på konferensen lite om ditt engagemang i flyktingguide Språkvän. Men du kanske kan berätta om det här också. Ja, det är så otroligt att träffa nya personer, även man bott lite ett par år i Sverige, men ändå söker någonting annat som man ska avbryta den ovanliga dagstiden. Men jag, Göteborgs stad, verkligen har jobbat på den och ska fortsätta jobba, att träffa nya personer, att lära känna samhället och nya personer i samhället. Utvecklar man mycket i dagsläget? Vad ska jag säga mer? Man tappar med orden, men Hur kom du med i flyktingguidespråken? Var det så att du läste samhällsorientering på Integrationscentrum, eller hur gick det till? Jo, det gjorde jag, och där fick jag bifoga vidare att det är ett bra fortsättning, och jag verkligen är landat i den som är nu. Det är toppen, tror jag. Men vad jag förstår så är du med i en grupp, en språkvänsgrupp. Kan du berätta lite vad ni gör? Ja, vi kommer från olika länder. Vi har 4 eller 5 språksvän som vi har. Men vi försöker att prata svenska med varandra. Och vi har 2 personer som är svenska personer, som man kan säga. Men jag tycker att vi håller ihop varandra. Så länge jag har den enda tjejen i gruppen, alla de är killar. Jag har försökt att fånga in någon kvinnlig där, men vi fått några, men ändå har vi inte hållit i den. Men hoppas får vi något annat, som jag har också en tjejkompis där. Men jag trivs med dem som jag har i gruppen nu. Så de är trevliga, hoppas jag. Det kan vi fortsätta framåt. Och en av de 2 då språkvännerna, svenska språkvännerna, och som då förstås är man, det är ju du, Roland. Kan du berätta hur du kom med? Ja, det började för ett år sedan, som för många svenskar, tror jag, alltså förra hösten 2015, då vi i civilsamhället kände det att samhällsfunktionerna inte klarade riktigt av det de borde göra. Så då, jag var en som volontärade på Röda Korset och var nere på centralstationen och tog emot flyktingar. Men det tog ju slut vid årsskiftet, kan man säga, beroende på ny lag. Tyvärr. Och då är ju nästa steg, det är ju integration. Så för mig var det naturligt att gå vidare. Och språket är det första, tror jag nog man kan säga. Sen så kommer ju bostad och jobb också. Gärna att det får ske samtidigt, naturligtvis. Va? Men språket får man inte glömma. Tyvärr i det svenska samhället så är det viktigt. Så därför sökte jag olika former för detta. Flyktingguide var ett mycket bra exempel på, trodde jag. Och visade sig sen också att det var ett mycket bra sätt att jobba volontära på det sättet. Definitivt. Lärdo Bulen, som var den som startade Flyktingguide Språkvän, han berättade också här förut på konferensen om hur viktigt det är att man har roligt. Han pratade om att man ska ha skoj och skratt också. Har ni det i er språkvänsgrupp? Definitivt. Alltså det här är, som jag beskrev tidigare på konferensen här då, så där, det är ju kompisar, vi är ju kompisar, så att det är skratt och det är roligt som man har med sina kompisar. Men samtidigt så, alltså för mig är det mer det här berikandet jag får som människa. Jag, gammel svensk då, om jag får använda det uttrycket då. Att jag berikas av andra kulturer, andra människosyner än det här när jag träffar en kompis som också är gammel svensk. Så det är mer berikande än det här roliga. Jag njuter varje gång jag går därifrån. Det låter ju härligt. Roland säger att han njuter varje gång han går ifrån och har träffat dig och de andra i språkvikargruppen. Hur känns det för dig när du går därifrån? Ja, det känns längtan tillbaka när man ska träffas igen. Att byta samtalet och lära något nytt för den
tiden som vi har inte träffats. Vi har inte träffats på 2-3 veckor mer kanske. Men vi kommer träffa nästa vecka. Så börjar vi och kämpa och hålla vi våra grupp så länge. Jag tänker att ni kanske nu när ni har varit med i språkfika eller språkvänsgruppen ett tag också har fått tankar om hur man skulle kunna använda den så kallade civila samhället, civila sektorn mer i integrationsarbete mellan nya och gamla svenskar. Jag vet att du inte tycker om ordet civila sektorn eller det civila samhället, men du kanske har tankar kring det här, Roland, som du vill dela med dig av. Ja, jag ska försöka fatta mig kort. Jag tror att det svenska samhället, alltså funktionen samhället, har tagit för mycket ansvar. Och det är sen folkhemmet. Vi har lärt oss att det är samhället som ska ta hand om sjukvården, skolan, försäkring. Allting ska samhället hand om. Och då blir vi i civilsamhället då, vi blir någon som pekar på de andra, och det är det farliga i, alltså här måste vi integrera även vi gamla mot samhällsfunktionen. Det var det jag försökte säga på konferensen, alltså att samhällsfunktionen ska våga släppa greppet lite grann och tillåta oss ge möjligheter. För jag märker på mig själv att jag inte kanske är den som söker tillräckligt mycket. Det finns många ute i samhället som hemskt gärna vill hjälpa till. Men de vet inte hur de ska göra. För precis som jag dömer andra efter mig själv, och det ska man aldrig göra. Men sitter och förväntar sig att kan du hjälpa till med det här? Och då säger de ja, ja, ja. Men det är det som är det. Ni måste få med oss på ett positivt sätt, integrera oss i det arbetet. Och förut använde du ordet alltså medmänniska istället för civilsamhället. Ja, det står jag för. Jag har svårt för ordet civilsamhälle. Det är liksom, det är gammelsvenskt det också. Vi är medmänniskor och vi har fått nya medmänniskor till svenska samhället som vi medmänniskor måste hjälpa till. Som man gjorde förr i tiden, bondesamhället. Hur gjorde man det? Vad säger du om det, Violeta? Har du några tankar? Ja, vad ska man säga? Det behövs att integrera i samhället, vilken på olika sätt. I skolan, ute, man gör något att träffa något nytt person. Själv, jag också behövde integrera mig. För att det krockade med livet, gå upp och ner. Men man träffar en nytt person, en annan, som man delar med den tanken. Jag tycker det är bra, liksom prata med något, inte hålla sig, träffa nya vänner, hitta på varandra, samtidigt lära känna ute i samhället. Göteborg är jättestort. Jag själv har inte lärt hela Göteborg, men jag försöker liksom inte tappa dem. Kommer snart känna hela Göteborg. Och jag som har träffat dig är det för 1,5 år sedan, hör ju vilka enorma framsteg du har gjort i din svenska. Så det vill jag ju bara gratulera dig till. Tack. Tack så mycket. Tack så mycket. Tack själv.